Hej allihopa! Nu har jag precis varit och hämtat min glasögonbox! Det är kolsvart ute och klockan är bara inte ens 7. Så lite tråkigt, men vad ska man göra? Okej! Så jag tänkte jag skulle öppna den här fina lådan och visa vad jag fått. Och först och främst så är ju lådan extremt fin. Detta är då Pop Art lådan som vi får denna månaden. Den är, vad ska man säga, fokus på färg. Fokusen denna månaden är då att framhäva kinder och läppar, dock inte fullt så extremt som i äkta Pop Art-anda. Väldigt fin och färgglad, och möjligtvis att jag hänger upp denna på väggen eller någonting. Får se, jag gillar den i alla fall väldigt mycket. Okej, jag har lilla fusklappen här så jag kan läsa vad det är för någonting. Det är inte alltid man förstår riktigt vad det är. Anledningen att jag sitter så här är att jag har tänkt prova allting jag får. Spännande. Okej. Så det första jag ser är en Alcogel Pear and Lily. Jag behöver inte läsa så mycket om den. Jag förstår att det är en handdesinfektion. Återfuktande handdesinfektion med frisk doft av päron och lilja. Det luktar ganska gott, men det luktar ju mest sån här desinfektion. Jag ska prova lite. Lite. Kom väldigt fort där. Det är väldigt rinnigt, som inte alkohol direkt brukar vara. Luktar det gott. När det väl har sjunkit in i händerna så lämnar det en väldigt god efterdoft. Det gillar jag. Man vill liksom inte gå och lukta sprit hela dagarna. Det här är ju perfekt att ha med sig i väskan. Speciellt nu på hösten när man typ blir sjuk hela tiden och vill skydda sig från alla bakterier och så. Så den här åker ner i väskan. Så. Sen en produkt från Makeup Store, självklart. För att nu har de ju lovat det. Att vi skulle få, om det var 5 månader eller vad det nu var, som vi ska få en produkt från Makeup Store i originalstorlek. Och apropå originalstorlek så glömde jag säga att alkoholgelen är en miniversion då. För att det står att originalprodukten är 250 ml och detta är 50. Men jag tycker detta är mycket bättre för att man kan ha den i väskan och ha med sig den lite lättare. Sen Makeup Store då. High Tech Lighter. Krämig produkt som kan användas för att ljusa upp och framhäva vissa delar i ansiktet, kindben, under ögonbryn och så vidare. Mycket fin att lägga direkt på läpparna eller blanda ut med läppglans läppstift. Och detta är då originalprodukten. Vad mörkt det var. Det känns mer som en rouge än en high-tech lighter. Men okej. Okay. Jag ska prova lite. Det såg jag man kunde ha det på läpparna. Det smakar inte speciellt gott, men jag tror det kan bli fint. Det
ganska fint. Det blev inte så mörkt. Det kanske är ganska okej. Okej. Ska jag prova på kinden en gång bara? Jag sa ju att jag skulle prova det. Bara för att se hur det blir. Gud vad mörkt det är. Lighter. Jag tog kanske för mycket. Jag vet verkligen inte hur det ska vara en lighter, men det är ju en väldigt fin, vad heter det, krämrouge är det ju, väldigt fin tycker jag, men jag tror inte den blir jättefin under ögonbrynen som en highlighter. Det hade jag inte rekommenderat. Alla kanske får olika färger, men just denna känns mer som en rouge och möjligtvis läppfärg, men känns ganska torr på läpparna, så jag vet inte. Men jag gillar verkligen färgen som rouge. Det var snyggt. Sen har vi, jag trodde först att detta var ett nagellack, men det står så här: cheek and lip tint. Ja, det är ju en pensel liksom. Jag vet inte hur. Cheek and lip. Okej, jag ska prova på andra kinden då, så blir det olika rouge, men det verkar ju vara en sån där liquid rouge, så prova lite. Den här är lite mer, vad ska man säga, oj vad blöt den var. Den här är ju lite mer vattning än den andra. Men den var fin, hände inte jättemycket, men den var ändå väldigt fin. Nu är det ju så dåligt ljus också, men man ser lite. Den är väldigt krämig och god. Coral Blossom. Ja. Syns inte jättemycket. Jag vet inte om det är någon riktig idé att ta det här på läpparna. I alla fall inte för mig. Men det verkar sitta väldigt bra efter man... efter man har tagit på det. Så jag tyckte faktiskt om den idén. Ska jag göra det nu? Bara för att visa och testa allting, så att ni får se om jag kan få ut en sådan. Jag var redo här med våtservetten. Jag ska ta bort det från Makeup Store, för det var inte jätte kul att ha på läpparna. Möjligtvis att blanda med läppglans eller så som det stod, men annars inte så kul. Ja, jag ska prova. Det står så här: få en hållbar och fräsch tint av färg på både läppar och kinder med denna bästsäljare från Mimimi. Mimimi. Pensla på önskad mängd färg och jämna till med fingertoppen. Okej. Okay. Jag provar. Ja. Ganska stark här. Jag ser. Den svider ju jättemycket. Det var inte alls bra. Jag vet att jag har överkänsliga läppar i allmänhet, men så ska det inte kännas. Ska vi se vad detta är. Detta ska också vara en rouge. Men jag vet inte vad för sort, så vi får se.
står så här. So Susan, det är ju denna. Står att rouge som ger fräsch färg och som anpassar sig efter din hudton. Dess mjuka konsistens gör det både behagligt, gör den både behaglig och lättapplicerad. Den är dessutom återfuktande och näringsgivande. Det är ju bra. Jag gillar när smink är bra för huden. Så ser den ut. Den skimrar jättemycket. Jättefin. Superfin. Nu har jag ingen borste här, men vi får bara se. Väldigt pigmenterad. Titta. Vad mörkt. Det är ändå fint. Jag tycker om den. Det är... vad heter det? Gud, vilka skillnad nu på kinderna. Den är mer röd på huden än den är i förpackningen. Den var väldigt fin och skimrig och... Jag älskar smink som skimrar. Jag vet att vissa har svårt för det, men jag tycker det är superfint. Sen fick man även det sista. Så fick man 3 stycken speciella hudkrämer. Ser ut så. Och det är ett gammalt egyptiskt recept, antar jag. Det står så här. Egyptian, hur säger man? Egyptisk magi. Väldigt dryg universalkräm som är djupt återfuktande och läkande. Räddar den i nöden för torra knogar, armbågar, läppar och så vidare. Innehåller enbart naturliga ingredienser. Och originalprodukten är då 59 ml och inte i såna här provpåsar, antar jag. Men det ska bli väldigt kul att prova det. Ingredienser är olivolja, vad heter det, bivax, honung, bipollen, royal jelly extract och propolis. Propolis, inte det sånt... propolis är väl sånt som är i såna typ aloe vera produkter och sånt. Jag gillar det som står på baksidan, det är väldigt gulligt. Jag ska se om den kan fokusera så ni kan läsa. Nej. Life takes from the taker and gives to the giver. Above all, let your word be your bond. Blessings unto you, precious one. Ja, vi kan läsa kanske om jag kan hålla stilla. Väldigt häftig. Ska bli kul att prova den. Jag ska faktiskt ta tåget hem till Göteborg ikväll. Så jag får klippa och fixa den här videon ikväll. Men jag ska nog ta med de här, typ nästan alla de här sakerna att använda hemma då. Det ska bli kul och väldigt bra att ha om man ska sova på ett tåg, vilket jag ska göra. Så det var min glossy box. Väldigt mycket rouge och väldigt mycket roliga saker. Fast jag är inte jätte pepp på denna. Det gjorde faktiskt ont och ingenting jag rekommenderar att ni provar på läpparna. Men kanske mina läppar som är överkänsliga. Kan ju hända, det skulle inte förvåna mig. Ja, för att sammanfatta som jag alltid försöker göra. Makeup Store High Tech Lighter. Det var då denna rosen. Och sen Dax Alcogel Päron och Lilja. Det var den alkogelen som fortfarande luktar väldigt gott. Och den var från Dax.
Jag tror alla sådana är från Dax. Jag tror det är deras grej. Och så Egyptian Magic. Jag kan inte prata. Var i alla fall den. Och sen Cheek and Lip Tint från Me Cosmetics. Inte jätteimponerad, men den var väldigt fin som rouge på denna sidan innan jag provade den andra. Det var en fin färg i alla fall. Känns lite mer somrig än än de andra produkterna, som passar mer på vintern. Jag vet inte varför man fick just Coral Blossom, men det var väldigt fin. Möjligtvis att jag sparar den till sommaren. Och sen en Universal Blush från So Susan i en liten kartong, som såg ut att vara väldigt brunrosa, men när man tar på den så blir den ganska mörk. Jag vet att det är svårt att se detta ljuset, men tro mig, den är väldigt pigmenterad. Ja, i alla fall. Så det var de sakerna. Och ja, förutom denna så är jag väldigt nöjd. Det var i alla fall kul att prova dem live med er. Och jag hoppas alla andra är supernöjda med sin pop art box. Nu ska jag i alla fall packa färdigt för att åka hem till Göteborg ikväll. Jag ska på Halloweenfest på lördag och det ska bli jätteroligt. Tumme upp om ni tyckte om den här videon och tyckte boxen var bra. Kommentera gärna med vad ni fick, om det var något annorlunda och om ni har kommit på hur man använder den där lip and cheek tint, om jag gjorde fel. Och glöm inte att prenumerera om ni vill se mer av mig. Så får jag önska er alla en jättebra helg och en glad Halloween!